så blir det lite musik utav Mozart. Det är väl från början en del av det för piano då. Eller stråkar. Stråkar är lite svårt att ha ute så här. När det är kallt och fukt. Så nu är det satt för klarinettduett. Och det blir ett andante och sen ett allegro. Han har ingen stol.